icke kära medborgare av Långnäsistan. Här kommer jag, Ufo Casso, för att måla er fina tavlor och ge er glädje i livet. Vi ska bara ta fram den lilla, vi tar en liten canvas av idag. Så ska vi måla. Åh, min gode herre, oj. Ska vi måla eder näsa i sån hisklig färg? Ja, det ska vi göra. Du ser ut så brun och så lite ljusbrun. Oj, det var jättefult. Så brun, orange kanske brun. Så kanske, så mer. Ska vi måla eder näsa? Vi målar edert ansikte. Åh, vad vackert det blir. Oj, nu blir det jätteknas här. Vi ska måla edert fula anlete. Och så ska vi sätta upp det här så er mor blir stolt. Näsan. Här näsan. Edert vackra öga. Vad har du för ögonfärg egentligen? Har du gröna ögon? Ja, men det kanske du har. Hur ser din mun ut då? Ja, men den kanske är sådär gråaktig. Så ful som den kan vara. Sådär. Jätteful är du. Då signerar vi den här. Åke heter du tydligen. Här ska du få. Åke. Då ska du få en tavla här. Här får du. Tavla på Åke. Och hans fula anlete. Okej. Det här är inte bra. Jag håller på att balla ur här helt. För att. Jag har hittat en mod där man kan måla tavlor och sätta upp. Gillar min gode herre kissekatter. För att det är detta som kommer dyka upp idag. Vi måste ha en bakgrund här bara. Vi tar och målar först och främst jättefin bakgrund här. Titta, här är gräsmatta. Jättebra blir det. En jättefin gräsmatta. Och sen så måste vi ha en himmel också. Jättefin himmel. Min herre ska få en jättefin kissekatttavla. Med jättefina kissekatter på. Vi gör en gul katt. Det blir fint. Här är huvudet. Öronen. Här är kroppen. Så fint. Jättebra. Här är benen. Och sen. Här är svansen. Rätt upp. Och den har lite prutthål där också. Och sen måste vi ha ögon till katten. Den får ha blåa ögon. Så, jättefint. Och så en liten nos. Då tar vi brunt och vitt. Och så blir det en bra färg till nosen. Så där. Och sen lite moln då förstås. Så där. Gud, vilken fin tavla det blir. Det blir suveränt. F2 på den då. Katt. Här har ni. Vart tog du vägen? Är det här nere du är? Du, här är din katttavla. Ta den här. Sliter med hälsan, ser du. Nej, jag vill inte ha den här. Ska jag sätta upp den inne hos dig, eller? Här. Ta massa katttavlor. Katttavlor deluxe. För hoppar jag för? Det är så irriterande att hoppa med autojump. Jag vill inte. Här, ta massa katter. Det här kan man tapetsera med nu. Vad kan man sätta dem så? Upp i taket också! What? Det här är ju fantastiskt. Du kommer älska ditt nya hem. Det här, ja, men då får du. Man kan vrida dem också. Åh, oh, det är ju suveränt. Jag håller på att bli galet. Nu tar jag sätta bort den där. Så, jättefint. Är det någon som vill ha en annan tavla? Så kan vi fixa det. Vi kan ta en större tavla. Vi kan ta en tall canvas. Och så målar vi på den. Eller du vill ju ha katten förut. Men du ska få något annat nu. Vad ska vi ha som inspirationskälla? Vi kan ta. Vi kan måla ditt hus. Här, ditt hus här. Det blir jättebra. Ska se. F, så. Nu ska vi måla. Så. Okej. Okay. Så, vi behöver grå färg. Och vi behöver. Vi behöver brun färg. Och sen behöver vi ljusbrun färg. Det blir nog jättebra. Okej. Okay. Så nu ska vi måla ditt hus.
Och då ser det ut så här. Oj, vad fint det var nu. Och man kan ha tjockare pensel också. Oh my god. Wow. Så här fint. Så. Och så går ju ut på sidan så här. Så. Och här ska det vara någon sorts glas. Så då får vi ta blå och vit kanske. Så. Jättebra blev det. Så där, helt suveränt. Och så doppar vi lite mer så där. Så. Det blir så bra. Titta, det här är ditt hus. Yes, du måste ju vara stolt över att jag kan måla ditt hus så bra. Och sen måste vi ha taket här också. Då går det typ så här. Och sen ska vi ha gul och brun kanske. Ja, men det blir bra. Det blir bra takfärg. Så. Och vet du vem som bor här då? Jo, men här nere. Här bor lilla du. Så här är du. Där, här. Så här. Så. Så. Och så lite himmel på det. Och så blir det bra. Och så lever vi lyckliga i alla våra dagar. Där. Jag vet inte vad meningen med den här videon är riktigt. Men jag ville bara måla lite. Jag tyckte det var trevligt att måla lite. Nu ska jag göra det. Jag blir så glad av såna här enkla fula moddar som... som inte liksom är någonting egentligen. Så, ditt fula hus ska man heta. Här har du ditt fula hus. Var ska du ha den här då? Sätt den här. Alltså det vore coolt om man kunde sätta upp dem här på staflin också. Så man liksom kunde få... Jag tänkte man kunde få se en överblick här. Nu ska vi se. Time set 1000 tar vi så från dagen. Men om man tittar då på den här tavlan. Så ser man ju att det är extremt likt. Extremt likt det här. Det är ju nästan som man tror att det är samma bild egentligen. Att man tror att det här är en tavla. Och det här är verkligheten. Så likt var det. Så ska vi prova att tapetsera något hus då. Som vi hade här. Det här borde inte vara så svårt. Om vi tapetserar här. Det blir skitbra. Så då tar vi då en. Vad tar vi? Lång canvas. Nej, vi tar en sån här fyrkantig canvas. Och så gör vi då någon sorts typ. Rosa här känns det som att det är någonting för dig. Du måste ju vattna här. Det här modden är skitbra. Kolla, alltså, man kan liksom göra exakt vilka färger man vill. Som jag vill ha ljusrosa så tar jag bara rosa och sen vit. Och så får jag ljusrosa. Det är så fantastiskt. Jag tar rosa i alla fall. Och så tar vi och målar i här. Så. Och så måste det vara något mönster. Och vad passar med rosa då? Jo, grönt kanske passar med rosa. Lite så här prickar här. Så, jättefint med det. Och så lite svart, det funkar också. Typ så här. Gud, det blir någon sorts granater här tror jag. Gillar du granater? Ja, men det får du göra nu. För att nu har du antingen gröna glödlampor eller granater hos dig. Handgranater typ. Det får vara så. Handgranater. Handgranat. Och nu ska vi nu ska vi tapetsera hemmet här. Med handgranater. Så jäkla bra hem alltså. Det är inte alls att du kommer må illa när du kommer hem här sen. Oj. Ah, det får vara hål här kanske. När vi gör sådär så. Så får vi köra en fackla i mitten bara. Så. Visst blev det bra. Titta vad fint hem du fick. Gud vad bra det blev. Alltså man får lite ont i ögonen när man går in här. Det sticker verkligen på riktigt i ögonen. När du känner dig ensam, lilla Arnold, då ska du veta att du alltid har kamrater med dig. Ta en large canvas. Och så ska vi måla din kamrat här. Hur ser din livskamrat ut egentligen? Ser ut som dig ungefär. Alltså grå, ljusgrå, lite grönt. Lite gult hade du också. Och sen röda ögon, jättevackra röda ögon. Ljusbruna ögonbryn. Och så, ja men det här blir bra. Okej, okay, så hur börjar vi? Vi måste måla så här då. Så vi måste först måla själva kroppen på Arnold. Som är en stor fyrkant så här. Alltså jag är bra på att måla. Och sen går dina armar ut så här. Oj, nu går du. Ja, då får jag komma ihåg från minnet då hur det ser ut. Så här typ. Så. Och sen går det ner en liten kropp så här. Och sen går dina ben ut så här då. Så, jättebra. Och här är ditt fula huvud. Så.
Skitbra. Okej, okay, så nu minns jag inte riktigt hur du såg ut här i ansiktet. Okej, okay, så du har en näsa som sticker ner så här. Det är så jävla bra det. Och sen har du fula ögon här. Det blir ganska bra i alla fall. Och så har du lite så här. Och lite rött där, va? Så här lite rosröd. Fan, det ser ju ut som en Iron Golem. Ett geni! Ett geni, säger jag! Och sen har du dina fula ögonbryn som sträcker sig över hela tjota bläng. Lite brunt sådär, ja. Så. Skitbra! Kolla vad likt det! Kolla, det är ju... Det är han! Jag kan sätta upp det innan, men jag kan signera också. Arnolds muskler. Här har du Arnolds muskler. Sätter upp här. Jag sätter upp det på en vägg här ifall det är lugnt. Så jag gör en vägg av min favorit. Sponge. Det är det bästa blocket i Minecraft. Så jag gör en vägg här nu. Jag håller på att harkla sönder mig. Var den 2x2? Alltså, så. Jättefint. Så här har du Arnold. Här är du. Jättefint är det. Du kan få den här också. Kan du sätta upp den själv någonstans ifall du vill. Jag kommer inte kunna få större canvas. Måste köra en lång canvas, tror jag. Och ta den. Vi slänger ut den här. Vi slänger den. Och så målar vi på den här istället. Så. Det här blir nog bättre. Ja, men det här blir bättre. Okej, okay, så det är liksom så här. Och så. Så. Och sen är det någonting här så här. Och så är det en jätteful kroksvans. Så. Så. Man kan tro att det är en råtta. Men det är inte det. Nu ser ju hon. Just det, hon har. Eller jag menar, den här har vit mage. Så här. Oj, det ser man inte här. Nej. Och sen är hon liksom. Titta, ni vet ju vad det är. Det är så svart så här. På huvudet. Så. Och så är hon liksom brun sen. Så här, jättebra. Det är så lik. Och sen har hon liksom. Man får inte in några detaljer på det här, men det blir nog bra. För att urskilja ögonen egentligen. Så. Alltså, det är svårt. Hon har ju svarta ögon. Man kanske kan göra ljus svarta, gråa heter det ju, ögon. Så. Och så kan vi ta en liten röd tung där. Så säger jag. Ah. Okej, okay, det är Doris. Doris. Det blir skitbra. Så det här är Doris då. Här. Titta. Titta här. Det är fan likt. Det är jättelikt. Åh, herregud. Här, ta. Kan du inte byta Doris mot någonting? Vill inte du ha Doris? Här. Nej, du vill inte ha Doris. Men då sätter vi Doris överallt då. Då får ni ha Doris överallt här. Alltså, det här var en jätterolig mod. Joy of Painting heter den. Ni kan ju kika in den själva och testa den. Finns i Twitch-appen och tanka ner om man vill göra det enkelt. Så det bara skapa ett nytt modpack därifrån och sen lägga in Joy of Painting. Och så kan man rita tills fingrarna blöder. Jag är jättenöjd med alla målningar jag gjort. Så jag tror jag ger upp nu. Tack för att ni kollat. Åh, shit. Har du några mer tips på roliga, knasiga moddar som man inte kört förut? Sådana här typ av moddar, man får bli lite kreativ. Tips om det i kommentarsfältet, så blir det bra. Hej då!